Hej och välkommen till Bike Nord. Mitt namn är Göran. Idag ska vi kolla in de nya stötdämparna från Legend Suspension. Direktskeppade för 2 dagar sedan från Storgis i USA, där Legend har sin fabrik. Vi tänker montera dem på vår streetride här och provköra dem. Det bästa av allt är ju att tillverkningsdatumen står på lådan. Och de här dämparna är tillverkade den 24 september. Och idag är det den 7 oktober eller något. Så de är ju rykande färska. Jag känner nästan hur varm lådan är. Ja, låt oss kolla inåt i. Det är bra att förpacka. Följer med 2 klistermärken som man ska klistra på de här externa behållarna. Och det är ju faktiskt för att man ska kunna montera dem lite som man vill. Även synligt då. Följer med fantastiskt bra vägledning och beskrivning för hur man monterar sina Legend Revo Arc. Och hur man sätter upp dem och justerar dem. Väldigt bra och enkel vägledning för Legend Suspension. Individuellt packade och formade. Här ligger alla brackets som behövs för att montera stötdämparna. Vi tittar på dem lite närmare i detalj senare. Här har vi den externa reservoaren, väl förpackade. Och så här ser stötdämparen ut då. Vi har ju justering genom att vrida på fjädern för fjädringslängd. Vi har justering här nere som är steglös, eller stega, så du känner liksom hur du justerar den, och det är ju för rebound, för återfjädring. Och det innebär ju när den sträcker ut sig igen stötdämparen, så vill man ha en viss hastighet på det. Och det varierar på vilken hårdhet och mjukhet man vill ha den. Och det är i princip som Revo A stötdämparen agerar då. Det som skiljer Revo A från Revo Arc, det är ju den här externa behållaren då, där du också har justeringsmöjligheter för fjädringen då. Här kan du sätta den olika hårdheten och så vidare. Exakt hur man justerar det här, det har vi själv inte läst på nu, eftersom den kom direkt. De är fortfarande varma som jag säger, och vi kommer givetvis att läsa på innan vi börjar montera fjädringen på vår streetglädjen rör sig, som jag har 2018 års modell.